Hej! Tjena, välkommen till Över ett glas, precis som vanligt. Denna dag ska vi prova en från Electrical Nurse, Electric Nurse. Och det är väl en kollab med Mikkel i Stockholm. Den heter Electric Friday och för mig är det inte fredag vid inspelningstillfället, det är lördag idag. Den ligger på 8% helt enkelt. Tråkig guldkapsyl, dock med datummärkning. Vi häller upp. Trevligt. Den är lite ljusare för mig än för er. Kall, bra skum, mycket skum. Four fingers. En elkonstruktör och en sjuksköterska. Vi blev kära och började brygga öl helt enkelt. Den här ölen uppstod när Frida från Mikkeler Bar Stockholm kom till Landvetter och kokade vört hos Electric Nurse. En hazy double IPA med massor av citra. Ja, vad står det? Moteca och Pacifica i kok och torrhumling. Ofiltrerad för att bibehålla så mycket smak som möjligt, förvaras mörkt och svalt fram till servering. Det har den gjort. Brygg på av Dugges Bryggeri AB Landvetter. Brew Trade. Ja, så är det. Spännande. Vad sa vi? En dubbelipa. Dubbelipa med massor av citra. Vad kan gå fel? Nu kom den. Ja, jag fick besök av en ölkompis. Han sitter där bakom nu också. Det är bra. Vi skulle dofta precis, skulle vi göra. Frisk humle, och det såg ju citra läste jag. Det var kanske de tonerna helt enkelt. Ja, smakar. Skål på er, och skål på dig. Du ska få ett glas. Den var fräsch, var bra, det var kraftig. Den känns liksom tjock i munnen. Det var kraftig mouthfeel. Sen kommer en bäskhet och en trevlig efterton. Smaka. Nu har han precis druckit en Amazing Haze. Då borde den här vara inte lika frisk. Då borde den vara lite bäskare och inte alls så fruktig, skulle jag tro. Då känns den där lite tråkig nästan om du jämför med den. Den är bra. Ja, den är bra. Ja, den är jättetrevlig. Men den är fruktigare och trevligare, eller hur? Snäppet bättre. Ja, det är det. Jag känner också, den här var bra, men den kommer inte få något toppbetyg. Något humle aromatisk smak med tydlig bäska och liten sötma. Inslag av, slag av grapefrukt, honung, ananas, nektarin och tallbar. Serveras vid 10-12. Den här är svinkall. Sällskapsdryck till lamm eller nöt. Ja, okej. Okay. Snitt på Untappd 3,77. Rate B 3,53. 41 i stil, 42 overall. Ja, ganska rimligt. Jag kommer hamna där någonstans också. Jag gillar bäskheten och sen att den var lite kraftig så där. Jag hamnar på... Ska jag ge 4? Ja, det ska jag. Vi kör 4 på den. Tack för idag. Vi syns imorgon. Skål.